I den här genomgången så ska vi göra uppgiften ange k och m till funktionen y är lika med minus 2x. Så har du glömt det här med räta linjens ekvation, går du in på dallesmatte.se och kolla på genomgång. Och här har vi att det ska alltid stå de här räta linjernas ekvationer på y är lika med kx plus m. Och då tittar vi på k, det är ju det som vi har framför x, siffran framför x. Och då tittar vi vad vi har. Och då ser vi att k är lika med en minus 2, det vill säga k betyder ju lutning. Så den linjen kommer att gå åt det här hållet. M-värdet, ja här står, ser vi ju inget m-värde. M är ju det som inte har något x och här finns ju ingenting. Det vill säga m är ju då lika med 0. Och m-värde det är ju vart den skär y-axeln. Om vi tittar på ett koordinatsystem där vi har y-axeln här. Och sen så om m är lika med 0, det vill säga då ska den linjen skära y-axeln i 0. Det vill säga origo, där har vi den. Och så ser vi att linjen kommer avta, den kommer gå åt det hållet, det vill säga neråt.